Under gårdagens deltävling av Melodifestivalen tog sig en person från organisationen Återställ våtmarkerna upp på scenen med banderoll. Aktionen skedde under artisten Loreens framträdande av låten Tattoo och aktivisten var David Altscher, 27 år. Till vardags är han doktorand vid Lunds universitet där han forskar på solceller. Och nu har vi med oss David. Jag berättar, varför genomförde du den här aktionen, David? Vi är ju på väg mot ett klimathelvete och det är forskningen väldigt tydlig med. Och för mig som forskare handlar det om ansvar. Och våra politiker vägrar fortfarande att göra det som behövs. Vad hände när du blev omhändertagen? Jag tycker att det inte spelar så stor roll. Vi var ju fredliga och så vi blev bemötta av polisen på ett bra sätt. Men det som spelar roll är ju hur framtiden för våra barn kommer se ut. Och att de kommer leva i en klimatkatastrof. Och vi behöver förhindra det värsta. Hur hade du planerat den här kuppen? Kan du berätta något om det? Det viktigaste var väl att jag bestämde mig för att göra det. Och det gjorde jag för att jag kände ansvar att jag måste göra det här. För att sätta forskningens resultat, forskningens väldigt tydliga resultat om att vi måste göra något i rampljuset. Det här betyder ju att det blev en stor störning för tittarna och för Melodifestivalorganisationen i och med att då man fick bryta Loreens nummer. Vad tänker du om det? Jag kan förstå att folk kanske blir lite arga över att det inte gick så exakt som planerat för Loreens låt. Men vad tror ni, hur arga kommer våra barn vara om 10, om 20, om 30 år? När de vet att vi hade kunnat agera, vi hade kunnat göra det som behövs för att förhindra det värsta av deras lidande. Men vi valde att inte göra det. Finns det inte en risk att budskapet går förlorat i och med att många blir irriterade av en sån här aktion? Jag hoppas att folk kommer bli uppmanade av det här att fundera på klimatkatastrofen. Och engagera sig själv också. David, hur kom det sig att det blev just under Loreens uppträdande som du klev upp på scenen? Loreen är ju en väldigt modig människa och hon vet om att man måste stå in för det som är viktigt. Och man måste höja sin röst för klimatet. Vad säger du till de tittare, de barn, föräldrar som blev upprörda över att det blev det här avbrottet i sändningen? Till de barnen säger jag att jag verkligen hoppas att era föräldrar, att vi som samhälle kommer lyckas att få till en omställning. Att vi kommer lyckas förhindra att ni kommer behöva leva i ett klimathelvete. David, jag tror ändå väldigt många undrar hur du tänkte kring den här kuppen, hur du hade tänkt varför du gick upp på scenen och hur det här gick till. Kan du berätta för oss hur gick din plan till kring den här kuppen? Jag gick upp på scen och höll fram en banderoll där det står Återställ våtmarker. Och det tillsammans med att förbjuda den skadliga torvbrytningen är ju några av de mest effektiva klimatåtgärder och enkelt att genomföra. Det jag gjorde var att ta ett steg efter det andra i att gå upp på scenen. Och det är exakt samma sak som behövs för klimatomställningen. Att vårt samhälle, våra politiker vågar börja ta ett steg efter det andra för att förhindra det värsta klimatkatastrofen. Tittarna fick ju aldrig se dig i bild riktigt. Vad var det som hände bakom? Vad var det som hände? Vad hände dig? Vad blev du omhändertagen? Hur gick det till när du blev omhändertagen? Det var synd att min banderoll inte syntes så bra. För att den hade en väldigt viktig budskap. Nämligen att vi behöver återställa våtmarkerna och förbjuda torvbrytning.